Hej allihopa! Idag kommer jag prata om Parasha Chukat. I Parasha Chukat så klagar Am Israel att de vill ha vatten därför de var i öknen. Och då så, frågade Moses och Aaron Gud vad de skulle göra för att få vatten. Och då så sa Gud till Moshe och Aaron att de skulle prata till en sten och då skulle vatten komma ut ur den. Fast istället så gjorde inte Moses och Aaron det som Gud sa till dem. De slog stenen och då så kom ut vatten. Fast och då så blev Moses och Aaron straffad att de inte fick, och straffen var att de inte fick komma in till Israel. Och det som vi lär oss av det här är att Gud, han är mer strikt mot tzaddikim, mot dem som mot tzaddikim. Shabbat shalom, hej då.